Gustav blivit miljonär? Har han kanske gift sig rik? Har han brutit sig in på ett hotell 30 dagar i sträck? Nej, han har helt enkelt tagit del... Jag ska sluta prata om mig själv i tredje person nu. Jag har bara tagit del av ett erbjudande som egentligen var öppet för allmänheten. Eller ja, allmänheten, det var öppet för studenter. Och det är fortfarande det, så jag tycker det skulle kännas dumt att ha gjort det här och inte ge en liten review så att man kan bestämma om man själv vill göra det, för att det är fortfarande igång ända fram till december kan man få lov att göra det här. Ja, vilket inte är sådär värst jävla långt i och för sig, men jag tänker jag slänger ut en review här nu innan november är över så att man kan få boka in en månad om man skulle bara på det. Så här kommer nu, utan vidare fördröjning, en liten recension kan man kalla det, av min och Noras 30 dagar långa vistelse på Scandic Hotel. Hej! Okej. Jag tänker att vi sätter igång med logistiken kanske, hur löste vi det här? Jo, förstår du, så här ligger det till. Vistelsen på Scandic Hotel kostade 10 000 kronor, eller 10 500. Oavsett hur många man var på det här rummet, för att jag tror att två var max, jag förstår inte. Så att jag och Nora delade på de här 10 500 kronorna, så att det blev 5 250 kronor var. Och trots det här då, jag vet inte riktigt hur de får det här att gå ihop, men man betalar bara för rummet, sen så ingick frukosten. Alltså hade jag betalat Annie själv så hade det bara varit frukost för mig för samma peng, men nu blir det frukost för båda två för samma peng och städning och allt vad det var sådär. Så att 5250 kronor kostade det, och för att täcka det här då så hyrde vi båda ut våra lägenheter i andra hand till andra människor. Och jag hade den stora turen då att min hyra stämmer överens exakt med den kostnaden redan, så att det blev plus minus noll för mig, medan det för Nora blev ett par kronor back då. Oh my god. Men de här kronorna back var man inte ledsen över länge, för att på hotellet så ingick det en frukostbuffé. Och de flesta vet ju hur det går till på en frukostbuffé när man är på hotell sådär, och hur man klokast utnyttjar hotellets resurser, det vill säga ät tills du skäms. Och det är exakt vad jag gjorde varje jävla dag alltså. Där stod kastruller med hur mycket mat som helst, och det fanns två bord helt dedikerade till smörgåsar med alla pålägg och allt vad det innebar, och ett bord dedikerat till konstiga saker som var olika varje dag. Om det inte var smoothies så var det overnight oats, så var det inte det så var det någon liten lustig färdiggjord fruktsallad och så vidare. Och vi konsumerade en hel del där nere, och det var en väldigt mysigt område sådär också. Så satt vi och kollade ut på tvärgatan här som gick in ut från Nordstan. Jag satt och glodde på allt spännande folk som gick förbi där de morgnarna, och det var en hel del spännande folk som gick förbi där. Och jag menar bara på det här då, att inte behöva köpa någon frukost. Och det här liksom, om man äter tills man skäms på det här viset, så blir det inte så att du inte bara behöver köpa frukost, utan du behöver inte heller köpa lunch. Och så kanske vi smög med oss en macka eller två upp till hotellrummet såhär. Och det, i början så var vi så jävla fula med det där, för då sprang vi bara där. Nej, det var ju inte resten, jag har ju ingen servetter. Men i alla fall, så vi tog servetter så vek vi upp dem till sin fulla storlek. Och sen så hade vi gjort i ordning lite mackor. Och sen så la man en macka så här på den här servetten då. Och så vek man ihop den så prydligt man kunde. Och så såg vi oss om efter personalen, och så körde vi ner den i fickan. Och så gjorde vi uppåt fyra sådana. Och jag hade sån här cargo pants liksom, så jag hade eller fickor där på. Så jag kunde liksom köra ner hur mycket som helst där. Och sen så när vi hållit på med det här några veckor, så inser jag att fan, jag tror att de ser oss varje gång, alltså vi är inga hejare på det här viset. Så efter ett tag så började vi bara ta dem i handen och gå förbi dem, och de vinkar glatt sådär, så det löste sig fint. Så på det här kan man klara sig egentligen bara på frukost, och sen så var du mätt väldigt länge då. Och sen på kvällen tog du en macka eller någonting, och ibland kanske man kunde köpa någonting på dem. Och sen så andra sådana här trevligheter då, som så att det kom någon och städade badrummet med jämna mellanrum och bäddade och sådär. En knepig grej som jag fattar inte, och jag försökte fråga dem, men jag tror de tyckte jag var otrevlig då. Vi kom alltså förbi en tant kanske varannan dag och bara liksom, hej, behöver ni handdukar? Nej, det är bra tack. Det var en lite specifik fråga kanske så här. Ja, det är inget annat ni behöver? Nej, men det är bra, tack så mycket. Ja, hejdå. Tycker jag med, så kom tillbaka dagen efter så här. Hej, behöver ni handdukar? Hur många handdukar konsumerar din genomsnittliga hotellgäst? Alltså, du har ju en som du torkar dig med. Ja, sen så hänger du upp den. Ja, men du kanske vill ha rena handdukar. Ja, men eller hur smutsig blir en handduk? Jag är ju liksom ren när jag torkar mig. Annars är jag ju förbannat dålig på att duscha. Ja, whatever. Vi behöver sälja något från den servicen i alla fall.
Och sen nästa grej då som var check, att vi bodde på sjätte våningen, två dörrar bort från deras gym. Och jag kan ju inte säga att vi spenderade överdrivet mycket tid i det där gymmet, men vi var där lite grann, det var ganska check. Det var fint, man hade utsikt över taken som jag antar är Nordstan, eller som är de byggnaderna som sitter fast i Nordstan, jag vet inte riktigt. Men i det här gymmet satte sig också fast en väldigt fin bastu som hade samma utsikt över hustaken. Det var väldigt fint, en nybyggd bastu, så där satt vi gärna. En kväll träffade vi på, det var två stycken fransmän som kom in och skulle basta. Och så frågade de om de kunde fälla på olja på bastuaggregatet. Och jag visste inte riktigt vad det skulle innebära, men några då som var lite mer bevandrade i bastuvärlden sa att ja, det går bra. Ja, okej. Och så hällde de på den. Och sen spenderade de liksom 5 minuter med att övertyga oss om att det inte var marijuana de hade hällt på. Ja, de var lustiga. Men sen också bredvid den här bastun så kommer vi till kronjuvelen, antar jag att man kan kalla det. Där vi spenderade mest tid, och det var poolen. Ganska fin pool där uppe med samma utsikt som både gymmet och bastun hade över taken där. Det var inte så mycket folk där överlag, liksom en tisdag eftermiddag, hur många människor är och badar på ett hotell då. Fick vara där själva ganska mycket. Jag tyckte väldigt mycket om det, jag tyckte mycket, jag gillar att bada överlag, och det var ju gött att ha den två dörrar bort på det där viset, och så där hängde vi en del. Sen då, vad vardagen anbelangar, i och med att vi inte var bundna någonstans geografiskt, så var det inget problem att ha flyttat bort här. Nu flyttade vi inte så jävla långt då, så det hade knappt spelat någon roll. Men det fungerade bra ändå, vi pluggade eller arbetade nere i lobbyn. Så vi satt ner, de hade en väldigt fin lobby, en del av restaurangen här, och de var väldigt chill med det här liksom, så här, vi frågade, kan man gå och sätta oss här och plugga? Ja, det går bra. Men de hade ju serveringstillstånd och grejer, och ändå tog vi med oss våra vattenflaskor in och allt vad det var, men de brydde sig inte, de var väldigt trevliga, väldigt schyssta och sådär. Så där spenderade vi ganska mycket av våra dagar då, sittandes med varsin dator. På lite olika ställen, de hade soffor, de hade bord, de hade ett fint, jättestort fönster vi kunde sitta vid, och det var väldigt, väldigt vacker utsikt att se ut mot centralstationen och sådär. Då åkte vi upp till skolan också för att få lite riktiga arbetsvibe, så att man inte satt där och chillade och tog det för lugnt. Det var ganska mysig stämning där. Eftersom det här var precis nere vid centralstationen också, så behövde man inte oroa sig, för det var ju lätt att hitta käk och sådär under dagarna. Okej, så har jag någon slags final verdict på det här nu då. Var det värt det? Ja. Okej, skulle jag kanske kunna göra det? Ja. Okej, borde jag göra det? Ja. Om du att du inte stannar en månad till? Ja. Det var jättebra. Det var roligt. Det var mycket mer bekvämt än jag hade trott att det skulle vara. Liksom, jag sa så här när jag pitchade den här idén till Nora, så jag tror det kommer vara trist. Alltså. Jag tror det kommer vara tradigt. Det kommer vara svårt. Det kommer vara ansträngt. Men vi gör det för att få lite äventyr. Liksom. Men jag hade fel. Det blev bara bra det här. Och så här är det, va. Det gäller att jag på alla Scandic fram till december. Jag vet inte om det innebär att du måste köpa det senast i december, eller om det är så att du får inte lov att bo där efter september. Men om du är student i alla fall och har ett litet mecenatkort, så kan du för 10 500 få flytta in på jag tror det är samtliga Scandic. Så även om du vill göra det lite utomlands eller sådär, så kan du göra det. Och det tror jag är en jävligt rimlig grej, i och med att du med största sannolikhet pluggar på avstånd. Så att hade jag gjort om detta, så hade jag definitivt satt oss på något Scandic i Tyskland eller sådär, något lite mer spännande. Se dock till att frukost ingår. Det varierade lite mellan dem. Cut! Där är det bra. Så här blir min korta lilla recension av vår hotellvistelse. Tack så mycket för att du tittade. Puss och kram.